Jag vill säga välkommen till det här K-samtalet som handlar om miljöcertifieringar och museer. Och vi har det här samtalet för att Riksantikvarieämbetet har ju ett bevakningsområde som är hållbarhet inom det här museiuppdraget som vi har. Och jag heter Alice Andersson, jag jobbar på Riksantikvarieämbetet som utredare. Och jag heter Charlotte Anlundberg och jag är också utredare på samma ställe. Ja, och vi vet ju idag att de allra flesta sektorer och verksamheter ställer om för att minska sin negativa påverkan på klimat och miljö. Och det gör också museer. Och många arbetar med den här minskningen på ett systematiskt sätt. Och det betyder då att man kartlägger, målsätter och följer upp sitt arbete, sitt miljöarbete. Och det systematiska miljöarbetet, det kan se olika ut. Och det ser olika ut på olika museer i Sverige. Och vissa museer har arbetat med det här länge. Och här finns det mycket erfarenhet att hämta och dela med sig av om hur det här arbetet eventuellt kan påverka museernas kärnverksamheter som till exempel samlingsförvaltning eller utställningsarbete. Och när det gäller statliga myndigheter så finns det en förordning om att det ska finnas miljöledningssystem och varje år så ska de redovisa det här arbetet. Och vi kommer få höra från ett statligt museum som är certifierat enligt ISO 14001 idag. Och det är ju en standard som enligt det internationella standardiseringsorganet ISO ska kunna passa alla sorts verksamheter, industrier, skolor, sjukhus, universitet och både offentlig och privat verksamhet, offentlig och privat sektor, stora och små verksamheter. Men vi ska prata lite om hur det specifikt ser ut för museer och om det passar alla museer eller inte. Men det finns ju också andra sätt att arbeta systematiskt på med sitt miljöarbete. Och för till exempel regionala eller kommunala museer finns möjligheten att ansluta sig till en miljödiplomering som finns regionalt till exempel. Det kommer vi också nämna idag, men också andra sätt att följa upp sitt arbete. Och vi har en panel med oss idag som ska vara med och prata och vara med i den här diskussionen. Så att jag ska säga hej till våra samtalsdeltagare. Det är Maria Höjer från Kalmar läns museum. Du är enhetschef för samlingar. Mm. Och det är Jan Naumburg från Statens maritima och transporthistoriska museer, SMTM. Hej, hej. Och sen har vi från Vänermuseet Ida Belven som är museichef. Ja. Och Anna Örnefelt som är miljövetare också på Vänermuseet. Stämmer. Och vi har Anna Stowe som är konservator på Medicinhistoriska museet i Göteborg. Hallå. Ja, och vi har en tredje Anna också, Anna Östling. Du jobbar på Riksantikvarieämbetet. Men tidigare jobbade du på Stockholms länsmuseum. Det blev bra det. Ja, välkomna. Och jag tänkte att vi ska höra från var och en av er om era ingångar i det här temat, i det här ämnet. Och jag tänkte att vi kan börja med dig, Maria, och ja. Kalmar länsmuseum. Jag är ganska nytillträdd enhetschef här för samlingen. Jag började 1 september och tidigare så var jag på Göteborgs universitet, institution för kulturvård, jobbade med konservatorsprogrammet i drygt 10 år. Och där hade jag också funktion som miljösamordnare och jag var också internrevisor för naturvetenskapliga fakulteten och vi reviderade andra fakulteter på universitetet enligt ISO 14001 och EMAS. Och det är en statlig verksamhet. Och nu så är jag ju på Kalmar länsmuseum och då är det ju en verksamhet som har 3 stiftare. Regionen, kommunen och Smålands hembygdsförbund.
Så det är en andra förutsättningar här. Just det. Och är det så att, att du på Kalmar länsmuseum har tänkt att det här skulle vara någonting som passar er eller någonting som kan vara intressant för er? Ja, jag tänker mig att det är väldigt viktigt att driva hållbarhets- och utvecklingsarbete. Och jag har sonderat här under den här tiden som jag har varit här och känner att museet är ju väldigt långt framme, men man saknar kanske styrrutiner och så här. Man har gjort väldigt mycket på många områden. Och det kan ju vara väldigt bra att faktiskt bli certifierade, tänker jag. Och det är ju inte minst för att museet har ju också uppdragsverksamhet. Och då, som för bebyggelseantikvarie och konservator, så då kan det ofta vara ett argument att man måste ha en miljöcertifierad plattform liksom, för att kunna lämna anbud och sådär. Okej, just det. Och jag tänker att vi kan höra också från Jan Naumburg från Statens Maritima hur ni har jobbat. Ja, vi har ju hållit på rätt länge. Jag ska bara säga, jag har jobbat på SMTM i 4 år och innan dess jobbade jag på Statens fastighetsverk också med miljöledningssystem och av olika slag, både ISO och vad heter det nu, som man har i skogsbruket. Nu tappar jag det ordet bara för det. FSC heter det, så var det klart. Men vårt miljöledningssystem, det täcker ju in alla våra verksamheter på våra olika orter. Det är ju både Vasa och Sjöhistoriska museet, det nya museet Vrak, Marinmuseum i Karlskrona och sen Järnvägsmuseet i Gävle. Och det är samma miljöledningssystem och det är ingen skillnad på någon av platserna faktiskt. Och ett av mina uppdrag som hållbarhetsstrateg då, det är att hålla rätt på vårt miljöledningssystem och utveckla det så att det hela tiden blir lite bättre. Och det innefattar också att jag coachar och konsultar verksamheterna när de har behov av det. Eller att man deltar på enhetsmöten och annat. Det är mycket att entusiasmera medarbetare, för det är faktiskt hos dem som allting händer. Det är inte bara i min skrivbordslåda, utan det sker väldigt mycket ute i organisationen. Och det är hemskt viktigt att de känner ett ansvar och att det är kul, för det är roligt att jobba med det här. Ja, just det. Och ja. Vi kommer ju återkomma till mer om hur medarbetarna liksom bidrar i det här systematiska arbetet. Jag tänkte om Ida Bilven och Anna Örnefelt, att ni kan berätta lite från Vänermuseet också. Ja, då inleder jag. Jag är ju då chef för Vänermuseet som är ett litet kommunalt museum, så vi har ett annat perspektiv. Vi är 15 anställda och vi har verksamhetsidén att arbeta med samspelet mellan människan och miljön som en grund egentligen för allt vi gör. Och det innebär att vi har både miljövetare anställda och kulturvetare. Och vi tittar ju på hur platsens lokala miljöförhållanden har skapat ramar för mänskligt liv här under lång tid. Och också vilka följder det får för naturen runt omkring, hur vi lever och hur vår livsstil är. Så hållbar livsstil ligger som en grund och speglar vi både i våra fasta utställningar, och vi tänker på det så att vi regelbundet tar in tillfälliga utställningar med de temana. Vi har också en skolverksamhet som handlar om hållbar livsstil, där vi tar emot vår kommuns alla skolor 3 gånger under en elevs skolgång. Så att kunna göra det och göra det med trovärdighet, där ser vi att miljöledningssystemet är centralt. För vi vill ju verkligen förvalta det som vi museer har, som är så viktigt, en trovärdighet i det vi gör. Och då känner vi att skulle vi bara bedriva den här verksamheten och inte utsätta oss själva för en extern granskning, så skulle det vara svårare att känna att vi verkligen själva strävar efter att förbättra. För det är det handlar om, att vi har ett systematiskt förbättringsarbete och att vi sätter fokus på det, och att jag som chef har någon annan som granskar mig och säger att jag inte får tappa det perspektivet, hur vi själva förbättrar. Så jag ska säga att det är viktigt i vår verksamhet, och det är ju därför som jag anstränger mig med en liten kommunal budget och ändå försöka få det att räcka till att vi måste vara granskade, att vi ska vara certifierade. Ja, det nöjer mig med att säga det, och så tänker jag lämna över ordet till dig, Anna, så får du berätta lite mer om vad det är för miljöledningssystem vi arbetar med.
Ja, och vi har haft ISO 14001 som miljöledningssystem sedan 2011. Och jag har varit här sedan 2013 och har hand om ledningssystemet sedan 2014. Ida var med redan när det startades upp. Men nu sedan kort tid tillbaka så är vi faktiskt mellanledningssystem och tänker oss att vi ska byta och gå över till miljödiplom. Och det gissar jag att vi kommer prata lite mer om lite längre fram. Men ungefär där ligger läget med ledningssystemet just nu. Mm, just det. Och Anna Stowe har vi också från Medicinhistoriska museet. Berätta hur ni har det. Ja, då ska jag berätta att Medicinhistoriska museet är en del av Sahlgrenska sjukhuset i Göteborg, vilken i sin tur är del av Västergötalandsregionen. Så vi är en liten verksamhet, 6 personer, inom en jättestor organisation, vilken kan ha både för- och nackdelar. Så på regionnivå, då finns en miljöpolicy, förlåt, som är del av regionens vision, det goda livet. Och regionen sätter upp miljömål som i sin tur sipprar ner till sjukhuset nivå. Sjukhuset sätter upp miljömål som vi då, i och med att vi är del av deras verksamhet, ska skriva en handlingsplan mot. Mm. Och det är oftast en utmaning, för då har de, ja, en mål är att minska utsläpp av lustgas från sjukhuset till exempel. Så vi får ju givetvis lägga till egen idé, men i och med att vi är bara 6 personer, då är det oftast lite kristat. Vi har ju bytt ut alla lampor och vi återvinner så gott vi kan och så vidare. Men med det sagt, då finns det också fördelar. Vi är ju, på grund av att vi är en del av en så stor organisation, då får vi tillgång till jättebra utbildning, inspirationsdagar, tillgång till en kemidatabas som vi annars inte skulle ha råd med, stöd i energimätning, till och med möjlighet att få en elcykel till verksamhet för att cykla runt i Göteborg på. Och den är finansierad genom en avgift på flygresor i tjänsten. Så om är det någon läkare som flyger från Göteborg till Stockholm, då är det en avgift på den som går in i en stor pott i Sahlgrenska. Och det är någon styrelse eller någon som bestämmer vad den pengen ska gå till. Och senaste 2 år då har det gått till elcyklar. Och så har vi ansökt om en elcykel till museet. Ja, som sagt, utmaningen att passa våra mål efter de som är i huvudsak kopplade till vård. Och sen vi blev då del av deras intern revisionscykel också. Och då kan det vara lite svårt att förklara vårt verksamhet gentemot vården som de annars är van vid att komma och kolla på. Och jag kan kanske nämna också lite om mitt egen bakgrund. Innan jag utbildade mig till konservator, då har jag jobbat på leverantör till biltillverkare och varit ISO-ansvarig, ISO-certifieringsansvarig. Och saker som jag har tagit med mig från att ha tagit emot externa revisor många gånger. De vill säga att ledningsgruppen är engagerad och det är väldigt kul att säga att det är några museichefer här som är väldigt engagerade. Och som Maria nämnde, det är ofta saker som redan händer på, inom organisationen och det är bara att fånga upp dem och ha dem med in i handlingsplan. Mm. Och det som de framförallt vill säga är det här med ständigt förbättring. Så de vill säga att man har jobbat med plan och fortsätter att bli lite bättre varje gång de kommer tillbaka. För oftast är det samma revisor som kommer till 3 gånger och har koll på organisationen. Mm, just det. Ja. Men så du ser att ditt tidigare arbete, att det ger dig fördelar i de här kontakterna med revisorn till exempel? Ja, att jag behöver inte vara så rädd. De är snälla. Ja, men om vi tar det här då att du ser både för- och nackdelar för museets verksamhet. Det är både lite svårt, det tar tid, ni som sitter med i en sån här stor organisation och samtidigt med en ganska specifik liksom,
specifika förutsättningar sett till resten av organisationen. Du ser ändå att det har varit fördelar för museet att ha det här systemet på plats så att kunna följa upp över tid. Ja, och då skulle jag ska kanske nämna att vi inte certifierat. Nej, just det. Sjukhuset har som mål att de ska vara certifierade till 2025, tror jag det är. Men då pratar de om förvaltningar och bolag inom Västergötalandsregionen som har en stor miljöpåverkan eller komplexitet, tror jag det heter. Och jag tror att vi kommer att få chansen att bli diplomerad. Så jag är väldigt nyfiken att höra vad Ida och Anna har att säga om diplomering gentemot ISO 14001-certifiering. Varför de byter? Det var en jättebra fråga till er, Ida och Anna. Men vi måste ju släppa in en person till först. Ah, eller? Där! Ja. Ja, vi började redan med frågorna, men vi har faktiskt en till Anna. Jag trodde att vi hade klarat av alla Annorna, men tack Charlotte. Vi har ju Anna Östling från Riksantikvarieämbetet. Du har tidigare jobbat på Stockholms länsmuseum och det är ett museum som har en annan typ av samling än många andra museer, eller hur? Det stämmer bra det. Och då ska jag också säga att jag jobbade med deras miljöcertifiering och ISO 14001. Det var 2015-2016. Och sedan dess har deras struktur och verksamhet både bytt huvudman och verksamhet faktiskt. De har gått från att ha utställningslokaler till att enbart vara ett digitalt museum nu med samlingar som består av, det är fotosamling i första hand. Så de har liksom inga föremålssamlingar, vilket gör att förutsättningarna är ju lite annorlunda kanske. Sen har också, precis som på många andra länsmuseum som det då var, har den arkeologiska verksamheten avknoppats. De hörde också ihop med hemslöjdskonsulenterna, men nu har alla de liksom omstrukturerats och infogats i Region Stockholms kulturförvaltning. Och nu för tiden, förstod jag, så är deras miljöcertifiering, det är nog, tror jag, ett sånt här miljödiplom som regionen har centralt. Så att jag gissar att den här certifieringen ni tog fram är lite obsolet faktiskt. Däremot så var det väldigt, det hade aldrig gjorts förut, så det var ganska nytt för museet. Och det kom som ett krav från landstinget då att vi skulle göra det där, annars skulle vi inte få bidrag till verksamheten helt enkelt. Så att det var ganska stor press på oss också samtidigt att få det här gjort. Men jag ska också, så det var väldigt spännande och faktiskt ganska roligt. Så det kommer in på det sen, tror jag, att jag kunde känna att det här systemet kanske inte var helt anpassat för vår verksamhet. Men det gick ju ändå att foga in. Just det. Och sen, vad var det mer jag skulle säga? Det har ju gått några år sedan dess. Då var det typ, det var väl SMTM och Vänermuseet som var certifierade då. Jag tror inte det var några fler. Så att det var ganska svårt att få stöd och råd och hjälp och sådär. Nu har ju vinden vänt lite grann och det är andra tider. Så att det är lite spännande att höra hur det går för alla andra och roligt också. Ja, det är jättebra, för du har ju liksom nu perspektiv till det arbetet som gjordes då och kan liksom jämföra med hur samtalet sker idag då. En sak till vill jag bara säga, att det var ju några år sedan, jag är lite ringrostig, jag kanske inte har allting precis i huvudet, bara så att ni vet. Jättebra att du är med. Men vi kan ju gå tillbaka då till den frågan som kanske handlade om fördelarna för museet och skillnaden mellan ISO och diplomering. Just det, det var det. Ja, och vi står ju mitt emellan dem då. Och har ju inte börjat jobba med miljödiplom än, utan har ju en tanke om att starta upp det här arbetet. I grunden så handlar det om att när ISO 14001 fördes in på museet, så gjordes det också i resten av Linköpings kommun. Och vi har under hela tiden varit de enda som är certifierade. Så kommunen har jobbat enligt det här systemet, men de har inte haft några externa revisorer. Och vi har jobbat väldigt tätt ihop med kultur- och fritidsförvaltningen, framförallt, som vi ingår i.
och med miljösamordnaren där. Och nu har kommunen övergått lite mer till att man ska jobba efter de globala målen. Och tänker sig då att man kommer att jobba mindre med ledningssystemet framöver. Okay. För vår del så stod det lite grann i att vi antingen frikopplar systemet helt och behåller det hos oss. Vilket skulle ändå kräva en del arbete, för ganska många rutiner och dokument var formulerade utifrån kultur och fritid som helhet och en del var specifika för oss. Och vi har också erbjudit miljöutbildningar till de andra enheterna i kommunen under hela den här tiden. Jag har hållit många av dem och varje gång så har jag stått och sagt att ja, om inte hela kommunen använder det här systemet, då är det förmodligen miljödiplom jag hade haft. Så när vi nu hamnade i den situationen så följde det sig ganska naturligt att vända sig till miljödiplom. Att det ska ju vara ett enklare, alltså det är baserat på ISO 14001, det ska vara ett lite enklare system för lite mindre verksamheter. Och vi är ju en ganska mycket mindre verksamhet än Linköpings kommun som i stort. Så det är egentligen tanken och förhoppningen att få ett lite snabbare roddat system. Alltså ett lite förenklat och kanske lite mer anpassat för en mindre verksamhet. Just det. Men i grund och botten lika ändå. Men processen för att gå igenom det här och få en miljödiplomering, kan du kort beskriva den? Det skulle jag nästan vilja bolla till Ida då, som var med när vi satte in ISO 14001, för miljödiplom har vi inte börjat med än. Där har vi inte riktigt processen helt klart för oss. Men tänker oss att det inte ska vara allt för invecklat i och med att vi har egentligen det mesta på plats. Och att tanken är att vi ska förenkla det vi redan har. Men däremot när ISO kom på plats, kommer du ihåg dig? Det gör jag. Fast då var inte jag chef för museet. Jag jobbade här då. Men jag var del i verksamheten. Och det var min kollega som var naturvetare som implementerade det systemet. Så jag var lite... Såklart var jag mitt i. För vi jobbade alla efter det. Men det var hon som höll i det. Så att jag kan inte redogöra riktigt för detaljerna kring det. Det är också ganska länge sedan. 2011. Men på ett ungefär... Det man ska ha på plats, det är att man ska ha gjort en miljöutredning och liksom kartlagt verksamheten på något sätt enligt vilken miljöpåverkan som verksamheten har, eller hur? Så att det vilar kanske på en sån där utredning, eller? Så är det absolut. Jag tyckte Maria viftade lite intresserat. Jag fick en lite sån här ur revisors perspektiv, tänker jag bara, hur, för det som är bra med ISO 14001 är ju att man har ett ledningsperspektiv, att man börjar alltid och se hur ledningen har implementerat och ansvarar för de här systemen. Och då undrar jag lite hur det ser ut i det här miljödiplomeringsalternativet. För det kändes ju mer som att det var för en mindre verksamhet och då... så sätts man ju också i ett mindre sammanhang på något sätt. Jag bara fick en fundering där. Är det någon som kan säga något vettigt till det? Det är en del av våran tanke, får man väl säga kanske, att ledningens genomgång ska börja vidare i princip och inte kanske gå hela den ganska långa vägen som den har gjort sedan tidigare. Det blir då mer relevant också kanske. Ja, eller att man börjar jobba i egna celler liksom och anpassa det väldigt mycket efter den egna verksamheten och inte arbeta efter en standard, tänker jag. Anna, vad säger du? Jag vet inte. Jo, det vet vad jag vill säga. Det här som jag mumlade lite om, att jag tyckte att det inte riktigt var anpassat, det var ju att vi hade också då en väldigt liten verksamhet och det här blev lite... Det var ju inga dåliga förhållningar. Så här. Det var bra ut. Det var jättebra att vi gjorde det. Men det blev lite, lite fånigt ibland nästan. Så det här med diplomeringen kanske är ett svar på den frågan. Möjligtvis, tänker jag. Det blev väldigt mycket för väldigt lite. Så. Ja, och Jan, ville du kommentera på det? Ja, men alltså, för det jag tänker på är att för mig är ett miljöledningssystem, det är ganska okomplicerat i grunden. Det handlar om att ha koll på vilka miljöpåverkande aktiviteter man har och sen på ett systematiskt sätt se till att de minskar eller upphör.
Och sen är det bra om man häktar på ett och annat styrande dokument, det är jättebra. Och någon som ser efter att man gör det man påstår sig göra. Alltså revisorn kan man ju se som en ond människa kommer från något varmt ställe. Eller också en kompis som hjälper en att göra bättre och ser saker som jag missar. För att det ska gudarna veta att det gör man. Och man behöver fylla på eller greja någonting. Men det behöver inte vara mer komplicerat än så. Sen får man paketera det på det sätt som går. Men jag tycker att det, för oss är det jättebra med ISO 20, alltså 14001. Därför att det är internationellt. Vi har ofantligt många internationella besökare på våra museer. Och då fattar de, titta, ISO 14001, det är bra. Det är någonting med miljö, det lär vara bra. Och så skickar vi positiva signaler till det. Och vi använder det för att utveckla oss själva och hela tiden bli bättre. Så jag gillar verkligen, från att ha varit lite, inte fientligt, men sådär, jättejobbigt. Så har jag blivit mer och mer förtjust i att arbeta med det här systemet. Mm. För att det tvingar mig och organisationen att hela tiden bli lite bättre. Och jag vill då påstå, det kanske är självklart, men vi blir faktiskt bättre. Vi släpper ut mindre fossil koldioxid idag än vad vi gjorde tidigare. Vi har ordning på alla våra kemikalier, vilket vi verkligen inte hade tidigare. Mm. Det är liksom såna här saker som är kärnviktiga. Och det vet ni för att ni följer upp då och räknar från år till år. Ja, vi har internrevisorer och vi har externrevisorer. Och det, utan det så tror jag inte att vi skulle kunna driva en sån här verksamhet. Med, ja, som du ser, det är inte så att man inte kan om man är inte certifierad, men det hjälper oss att göra ett bättre jobb. Okej. Okay. En jättesnabb kommentar bara. Jag håller helt med. Det var väldigt nyttigt för museet att göra den här utredningen. Verkligen. Så att det är möjligt att jag tar tillbaka lite vad jag sa, men det var verkligen väldigt nyttigt. Men vi var nog lite rädda och oroliga efter vad så mycket hängde på den här certifieringen. Liksom. Så vi var nog ganska nervösa. Och jag uppfattade också sen att just revisorn, alltså det var ett väldigt bra system. Med så AV, alltså, såg man något som AVX, gjorde man en rapport om det, så var det inte så mycket mer om det. Det var ju bara liksom, så att det var ett väldigt bra system. Det var bra för museet, absolut. Men hur är det då liksom kostnadsmässigt? Om nu det finns många fördelar såklart med att det är ett system som många känner igen och förstår vad det innebär och man kan relatera till det ganska snabbt och enkelt. Men om några museer funderar på att börja med det här, hur är det med kostnader för att certifiera sig enligt ISO 14001 till exempel? Ni som har gjort det här tidigare. Ja, nu råkar jag faktiskt veta det, för jag tänkte att jag pratar med vårt revisionsföretag som och hör, vad kostar det att göra en revision? Och är man ett museum med 25 anställda så första året kostar ungefär 30 000. Okay. Därför då gör man en fördjupad besiktning så att säga. Och andra och tredje året så kostar det 20 och år 4 25. Och är man lite större, kanske upp till 85, då lägger man på 10 000 kronor per år. Det var vad den externa delen kostar hos de här då. Och vad vi betalar, det vet jag inte just nu. Vi har ju tre olika geografiska platser, så det är ett jädra åkande med revisorn fram och tillbaka. Och sen har vi ju fem arenor, så att det blir ju, vi ligger högre än det där, men inte så att det är någonting man tänker bort. Den här externa revisionen sker ju vartannat år. Nej, varje år. Varje år. Varje år. Men man kan ju ha en intern revision på två år, så att säga. Ja. Om man samarbetar med någon så slipper man den kostnaden. Ja, just det. Det kan man säkert göra. Men du har ju absolut, så kan man jobba med internrevisioner mellan olika museer till exempel. Mm. Eller andra. Men den externa revisorn kommer alltid att komma en gång om året. Oavsett vad vi har gjort innan. Men det blir ju lättare att slippa och få anmärkningar från revisorn om man själv följer upp allting i tid. Mm. Anna Örnefelt, du hade någon... Det var faktiskt apropå kostnaden, och det kanske är en liten fråga till Ida, men jag för mig att våra revisioner faktiskt har legat lite lägre, så man kanske inte behöver räkna med att det alltid kommer upp i fullt samma kostnad heller. 15 000 har vi betalat de senaste åren. Faktum är att vi körde på i samma spår och betalade väsentligt mycket mer, och sen gjorde vi en ny upphandling av det, och då så kunde vi sänka kostnaden. Jag har också en kommentar på det med kostnader.
För det är så att vi har inte så stor budget, så att 15 000 är ändå en peng för oss. Då tänker jag också så här, att faktum är att hållbarhet ibland går hand i hand med sparsamhet. Mm. Vi har ju sänkt vår energiförbrukning väsentligt. Det känns ju skönt ett år som detta. Och i övrigt så tänker vi mycket på återbruk och att hushålla. Och då tycker inte jag att den kostnaden är helt obefogad för en miljörevision, för att det tvingar oss att verkligen fortsätta i de spåren. Så att jag tror att vi har gjort lite vinster ekonomiskt genom åren också genom att vi har tänkt på miljö och hållbarhet. Ja, just det. Fortsätt, Anna. Ja, nej, det har ju också varit väldigt bra att vi upptäcker i tid när saker och ting, alltså om det finns någonting som läcker i akvarierna och det plötsligt går åt väldigt mycket vatten, eller om i något läge så mättes värmen i huset fel, vilket vi upptäckte ganska tidigt och fick reda i rätt länge innan vi fick ordning på varför. Men de sakerna tror jag också sparar, det sparar en hel del pengar tror jag, och även miljö såklart om det är vattnet som går ut till. Och där är det systemet som tvingar oss att ha stenkoll. Det är det som ledningssystemet är till för. Ja. Det är en bra hjälp att liksom trimma rutiner. Och... Ja. Mm. Och det ska ju också till att vi är också väldigt positiva till att använda ISO 14001. Och stod det mellan att vara, att ha kvar det eller vara utan, då väljer vi nog att ha kvar det. Men det känns också lite kul att testa något nytt faktiskt. Mm. Jag har haft det här väldigt länge, så det ska bli intressant att se hur det går och kombinera det bästa från de här två systemen. Vad intressant. Så att anledningen till att ni byter system är egentligen inte att ni är särskilt eller missnöjda på något sätt, utan det är mer att strukturella, liksom, organisatoriska frågor som har drivit på det. Som jag förstår det. Ja, och att vi, liksom, vi stod på något vis inför en förändring i alla fall. För att vi har varit två som har jobbat, alltså miljösamordnaren på kultur och fritid och jag har jobbat tillsammans med systemet. Och nu försvann liksom kultur och fritidsdel i det hela, så vi hade ändå behövt strukturera om en hel del. Och det kan man ju göra efter det gamla systemet, men det kan ju också vara spännande att testa något nytt som liksom i teorin kanske passar den här storleken på verksamheten bättre. Får jag fråga Maria, du som är på ett länsmuseum, hur tänker du att, för du berättade ju att ni är lite sugna på att se om det skulle funka för er verksamhet. Hur tänker du liksom i strukturen, i var ni befinner er i länet och kommunen och så här, att det ska fungera? Det är mest funderingar från min sida så länge. Jag har tänkt söka samarbete med Kalmar kommun och sen gå runt lite med revisorsögon och se liksom, hur hanterar vi kemikalier, hur ser avfallshantering, och jag vet att man har gjort mycket där, så att, och hur och liksom energiförbrukning, resepolicy har man fast kanske inte nedskriven, och sen, all elbilspool finns, så man har tänkt väldigt mycket, så jag tror att bara man skruvar lite grann så skulle vi nog kunna bli certifierade. Mm. Det är min tanke. Jag har en fråga i chatten, vill jag bara säga. Mm. Ingen har sett det. Vi har sett den. Det var bra. Vi tar dem alldeles strax. Det jag skulle tycka var bra om vi kom in på lite, det är det här med vad som är speciellt för just museer när det kommer till det här miljöpåverkan. Om det är som för alla andra verksamheter som butiker och restauranger, eller om det finns vissa specifika saker som ni som har gjort en sån här miljöutredning har sett det speciellt för museer som tas upp. Är det någon som nappar på den frågan? Ja, jag kan ju nappa lite. Vad jag tänker är att museer, äldre museer som kanske inte har, i nya byggnader kanske inte har allting up to date. Man kanske har öppna golvbrunnar till exempel i labb eller i ateljéer och sådana saker. Och kanske kemikalierutiner inte är helt på plats. Sådana saker. Där finns det ett visst arbete att göra, skulle jag tro.
Så dels kopplat till exempel konservering eller verkstad eller sådär med kemikalien och så. Mm. Eller om ett museum befinner sig i en kulturhistorisk byggnad. Det var så du... Ja, och då, det där kan det bli en viss lite, inte, jag ska inte säga clash, men det är ett större arbete att göra när man kan bygga nytt och designa efter senaste standard. Ja, just det. Vi har fler händer. Jan ville... Jo, nej, jag tycker det här är jätteskojigt därför att vi har ett väldigt speciellt uppdrag. Vi har något som heter det rörliga kulturarvet som vi ansvarar stora delar för. Och om vi då till exempel tänker oss ett ånglok av äldre slag så eldas de i stenkol. Och vi har i vår instruktion att vi ska bruka och visa det rörliga kulturarvet. Men vi har också att vi ska sluta släppa ut fossil koldioxid. Och här har vi en rätt spännande intressekonflikt. Mm. Det går nämligen inte att köra de här loken på vad som helst. Vi håller på att försöka experimentera att hitta alternativa bränslen. Men än så länge så är vi inte framme. Och då blir det problematiskt att som museum, för det är vårt uppdrag, köra de här loken. Men hur ska vi kunna klara av det då? När vi inte får släppa ut fossil koldioxid. Så det här, sånt där är ju, jag är lite konstig, men jag tycker det är jättekul. En jättekul utmaning. Och det är ju så att museerna har ett uppdrag och så måste vi anpassa saker och ting till det. Och det är väldigt mycket inomhusklimat eller föremålsklimat som är spännande och det drar energi så in i baljan. Men vi måste, för annars förstörs våra föremål. Vi kan inte ha 22 grader i Vasahalven för då kommer vår lilla båt att rasa ihop jättefort och det vill vi inte. Mm. Vi kan inte ha 6 grader heller för då kommer besökarna att frysa även om skeppet skulle må utmärkt. Så det här är en balansgång och som är tvingande inom citationstecken, för det gör ingenting. Men det skiljer museerna från en kommersiell verksamhet på ett mycket tydligt sätt. Just det. Så om du skulle säga liksom de här framstegen som de här systemen ändå liksom pushar på, eller det här med förbättringen. Kanske att det sker lite långsammare för museer, för man behöver ta hänsyn till de kulturhistoriska värdena också. Ja, långsammare, alltså om det ens är möjligt. Just det. Mm. Därför det är ju en konflikt mellan två saker och bägge. Vi jobbar med den här frågan nu jätteintensivt för att liksom, för oss identifiera vad betyder det här egentligen. Det. Ska vi ställa våra lok och fartyg eller ska vi kunna köra dem framöver? Och det där är ju, det delar ni ju med många museer som har just arbetande samlingar eller vad man nu vill kalla dem för. Så samlingar som liksom bevaras på sätt och vis genom att brukas eller förmedlas genom att tas i bruk på det sättet. Jag tänker på alla arbetslivsmuseer och många friluftsmuseer och mindre hembygdsmuseer och sådana också som har liksom föremål som liksom blir begripliga genom att faktiskt användas. Men visst är det så certifieringsmässigt att man ska visa att man har tänkt på de här saker och dokumenterat sitt försök och då extern är vi så nöjd och intent också för ni har försökt och kollat. Ja. Och då är vi det här med vad är ett miljöledningssystem och vi hittar det som är dåligt och så försöker vi förbättra så att vi minskar eller upphör. Alltså oavsett miljöledningssystem så gör ju inte miljöledningssystemet i sig att vi är miljövänliga eller att vi har gjort fantastiska saker. Det kontrollerar bara, det är liksom en hjälpreda för oss att bli så bra som vi vill bli. Men det är vi som bestämmer. Jag tänker på Jan, anledningen till att ni har fokuset på just fordonen och liksom användningen av dem. För jag gissar att kanske målet är formulerat som att man ska minska mängden koldioxidutsläpp och att det här är förstås en stor del i det. Men finns det en möjlighet att säga att den här delen av verksamheten den är ungefär konstant och vi siktar på att minska desto mer i en annan del av verksamheten i första hand? Eller känner ni att ni redan har gjort det så pass att ni behöver gå över? Det är bara föremålen kvar. Nej, så är det inte. Det är klart att jag menar, vi reser ju, vi som alla andra reser ju, även om våra inrikesresor har ju minskat radikalt mycket tack vare enormt mycket
inte Zoom, men andra videomöten. Och det underlättar ju, men det måste vi ju minska. Det har vi ett regeringsuppdrag att göra också. Sen att vi har bytt alla LED-lampor, nästan. Det tar en liten stund, men de flesta lampor och sånt där, det är ju självklart. Men alltså vi ska vara fossilfria till 2030. Och det är en utmaning när man har den här typen av fartyg och fordon som vi har i vår samling som ska köras. Om jag bara får ställa en till fråga här, så det jag funderar på är det som till exempel en sån här ISO-certifiering täcker och inte täcker, om vi skulle kunna prata lite om det också. Vilka är ramarna här för en sån här certifiering och vad täcker det inte? Anna? Egentligen en kommentar på den förra frågan också som hänger ihop med det här lite grann. Alltså vad är annorlunda för museer gentemot andra verksamheter, så tycker jag att det är... ISO är ju vanligt förekommande i produktionsindustri till exempel. Det handlar ganska mycket om material in, avfall ut eller föroreningar, och är bra på att mäta den typen av grejer. Och det är den bra på även i det interna arbetet att strukturera upp liksom, hur mycket använder vi själva. Men något som är lite annorlunda i museiverksamheter är ju att vi omsätter ju inte i första hand material egentligen, utan vi omsätter information och kunskap. Och där finns det också en möjlighet att inverka positivt. Den identifierar vi som en av våra mest betydande miljöaspekter faktiskt i systemet i positiv riktning. Okej. Men då apropå vad det täcker och inte täcker, så där får man ju vara lite kreativ för att mäta de delarna. Och det är någonting som vi tänker att vi ska jobba fortsättningsvis med också, att hitta mätbara mål som på ett bra sätt täcker in de här delarna också. Och det är inte helt givet alla gånger, men tror jag Jan har en kommentar på det. Och Anna, men vi tar Jan först. Så. Jag ska bara säga att just det här med påverkan, för det är ju verkligen en formidabel plattform att berätta om och hållbarhet på olika möjliga aspekter. Vi har ett mål som vi kallar för inspiration. Och det är svårt att mäta och det jobbar vi med, men att sätta delmål under inspiration som miljöpåverkan, det tror jag vi kommer att, det blir väldigt bra. Sen var det här med att det är klart att vi tappar den sociala hållbarheten, eller tappar den ju liksom inte inkorporerad i ISO 14001, för det är ett miljöledningssystem. Och då gäller det att man bygger ett system som kan börja plocka in sociala dimensioner i hållbarhetsarbetet helt enkelt. Så att det lirar, Agenda 2030 lirar med ISO 14001. Just det. Anna Östling. Jag tänkte precis ta upp det där med social hållbarhet. Jag kommer inte ihåg nu hur det var, ifall det var formulerat på något sätt. Men på vårt museum, det här var ju, vi gjorde vår certifiering precis under flyktingkrisen också. Och museet låg då alldeles intill ett av de största komplexen där man tog emot helt nyanlända. Så vi blev liksom väldigt, så det var väldigt viktigt för oss. Och vi jobbade mycket med social hållbarhet och vi liksom pressade in det just under information och inte just flyktingkrisen, men liksom hur, alltså våran förmåga, alltså våran, vad ska jag säga, det vi gör med att informera, för det gör vi ju väldigt mycket. Länshälsokonsulenterna jobbar ju otroligt mycket med de här frågorna. Så vi försökte liksom pressa in det där också i fråga om all övrig social hållbarhet. Men det blev väldigt påtagligt just då. För de hade jättemycket aktiviteter mot ensamkommande, till exempel flyktingbarn. Och hela museet blev liksom inblandade i det. Och då kom det med som en, vi kan inte skriva om det här. Liksom. Okej, okay, så ni såg ändå liksom en möjlighet att få in den typen av social... Ja, vi pressade in det och revisorn tyckte det var bra. Jag tänker, flera har pratat om olika sätt att samarbeta i de här frågorna, antingen liksom i sin egen struktur eller kanske sökt lite samarbete med någon annan. Och det pågår ju ett samarbete kring de här frågorna på Sveriges museer, eller hur? Jag vet att några är med där. Kan ni säga något om det? Ida till exempel är med, tror jag. Ja, precis. Det är ett arbete som har pågått under ett
år är det väl nu, Jan? Och, ja, ett och ett halvt till och med, tror jag. Ett och ett halvt till och med, där vi har suttit i digitala konferenser med representanter från olika typer av museer. Så Vänmuseet har varit med som kommunalt museum, men nu får du hjälpa mig, Jan. Er myndighet har varit med, Världskulturmuseet, ja. Museerna, och sen har IKEA varit med, som är ett helt privat museum. Så vi har kommit in med olika ingångar för att diskutera ifall vi kan hitta någon slags lägsta nivå för att hjälpa museer som vill bli miljöcertifierade, vill jobba med någon form av miljöledningssystem. Vad skulle kunna vara en lagom tröskel för att få fler att gå in i att påbörja ett förbättringsarbete? Och vi har också då haft ett uppdrag att fundera över ifall det fanns en möjlighet för Sveriges museer att gå in och härbärgera någon form av intern märkning. Och det här är ett arbete som inte är fört i målen, det är inte fört i något beslut. Men vi har tagit fram ett förslag. Och det handlar egentligen om två olika sidor. Det ena är att kunna titta på kriterier för att som man ska kunna stå för att säga att man har ett miljöledningsarbete på gång, man arbetar med förbättringsarbete. Och det andra handlar ju om vårt förmedlande uppdrag, att vi kan göra ett statement kring att vi arbetar med hållbarhet i den kunskapshöjande delen med medborgare och så. Vill du tillfoga någonting, Jan? Nej, det var väl ett fullödigt svar, tycker jag. Det är väl ungefär det vi gör, och hitta golvet. Det gemensamma, alltså lägre än så ska man inte gå. Man bör, liksom bör, men det är klart att en hållbarhetspolicy är väl bra att ha. Och det är väl bra att ha en resepolicy. Och det är lite sådana här dokument som man kan hänga upp sin verksamhet på och förbättra sig. Liksom. Mm. Och igen, vad gör vi som inte är bra? Mm. Och då är det ju väldigt viktigt, har vi sagt, det är inte frågan om greenwashing, för det är ganska enkelt att sätta på sig ett epitet bara för att det är lite trendigt och låter bra. Och det är ju precis tvärt emot vad det ska handla om. Men samtidigt så har man en ambition och man krokar arm och hjälper varandra att hitta goda exempel och rikta strålkastaren dit den behöver riktas, så kanske vi kan hjälpas åt och lyfta varandra, så ser vi att det skulle vara angeläget. Jag tycker det här initiativet också är väldigt trevligt, och jag och Anna från Vänmuseets sida ser ju fram emot att väldigt gärna bli kontaktade av någon som är i någon fas av sånt här arbete, för att vi tror att vi ställer ungefär samma frågor. Kan vi hjälpas åt att söka svar på det? Mm. Det var väl jättebra liksom avrundande ord. Precis. Då får vi säga egentligen tack då för det här samtalet. Det vi har gjort nu en introduktion i ämnet där vi museerna har också blivit uppmanade att kontakta varandra eller kontakta er i panelen för att fortsätta samtalet. Så får vi säga tack till er i panelen.